Det här, det är Marionettteaterns dockmakarverkstad. Och här sitter Magnus Irenius och Ida Sten och jobbar. Hej! Hej! Ja, vi sitter och lagar våra dockor faktiskt, som är med i föreställningen Ett frö i rymden. Här har vi ekorren. Mm, och här har vi fisken. Vi kommer att tänka på en grej. Det kanske är många av er som sitter hemma eller i förskolan eller på skolan som vill ha något roligt pyssel att göra. Och då har vi ett litet tips. Man kan göra skuggspelsfigurer. Det är väldigt lätt att göra. Det behövs inte massa material. Nej. För det behövs bland annat ett styvare papper av kartong och slag. Då kan man ta en... Man kanske har en gammal skokartong hemma som man kan använda. Eller en pizzakartong. Pizzakartong. Det viktiga är att det är ett hårt papper. Ja. Eller kartong. Och så behöver man en sax och lite tejp. Och kanske en sån här grillpinn eller en blompill eller något går bra. Mm. Så, vad gör man? Man får ju precis göra vad man vill. För här gäller det att använda fantasin. Men till exempel, jag kan visa hur man kan göra en fisk. Mm. Man tar då en bit kartong, styrar papper. Sen ritar man det man vill ha. Här gör jag nu en fisk med ett litet öga. Och sen... Klipper man ut den här. Och voilà! Så får man sin fisk. Ja, vad gör man sen då, Magnus? Och som sagt, det gäller att, för att alla de här sakerna ska synas, det man klipper ut, man vill se ögat, då gäller det verkligen att klippa ut det. För det är allt man klipper ut, det är det sen som kommer synas som skuggspelsfigur. Exakt. Sen så istället för att hålla den på handen, då kan man ta den här grillpinnen. Mm. Och så tar man tejp. Och så tejpar man fast pinnen på sin skuggspelsfigur. Och då får man ett litet handtag som man sen då kan simma runt i sin lilla värld. Och man kan ju addera andra saker till den här skuggspelsfiguren. Man kan ju till exempel ta lite sån här roligt papper och så kan man göra en liten lång jättekonstig stjärt som man också tejpar fast där. Så. Och lite till där. Ja. Som sagt, det finns inga begränsningar. Man kan göra gubbar, man kan göra robotar, man kan göra fiskar, man kan göra djur, vad som helst. Vad händer sen? Sen så ska vi ta med den här fisken, så ska vi se hur den blir i skuggmiljön. Nu har vi flyttat oss till en dörröppning. Här har vi spänt upp ett vitt lakan, det tror jag att de flesta av er kan hitta hemma. Vi har också en lampa placerad bakom det här lakanet där Magnus också befinner sig med den här figuren som vi tillverkade i verkstaden. Hitta en lampa som har en ganska skarp skugga, eller som ger en skarp skugga. Det går jättebra att använda en mobiltelefonlampa till exempel. Nu ska ni få se hur man kan göra skuggspel. Kan man flytta fisken närmare lampan? Och vad händer då? Blir den jättestor. Ah. Jättestor fisk. Sen kan man få den jätteliten när man flyttar sig närmare duken. Ja, lycka till med era skuggspelsfigurer.